Jamerson, en, ja, hvad skal vi kalde det, optur og lidt nedtur i sidste uge mod henholdsvis Herlev og Esbjerg. To vidt forskellige resultater. Hvad har du gjort der tanker siden de to kampe? Nej, det var kanskje lite, begge kampene kanskje var lite misvisende resultat. Det var, kampen mot Herlev var jo i halva kampen var relativt jämn tycker jag, och sen så sprang vi ifrån i slutet, och ESB de straffade oss på tidpunkter som gjorde ont på oss, så att kampen i sig var inte så ojämn som resultatet visar tycker jag. Vi kan definitivt spela bättre, men det var heller inte den sämsta kampen vi har gjort i år. Så lite misvisande begge, tycker jag. Og for at komme på rette spor igen, hvad gør man så dels med drengene i omklædningsrummet? Hvad gør du der tanker om for at komme videre? Nej, vi analyserer matcherne som vanligt, og så forbereder vi os for næste kamp. Så at, det er samme procedur som vi har hele tiden. Så at, Nu har vi fokuserat på Odense efter vi la kampen mot ESB bakom oss, så har vi fokuserat på Odense, så att nu är det bara Odense som gäller. Og hvis, jeg ved godt, vi skal ikke dvæle i fortiden, men alligevel så bliver jeg lidt nødt til det. Sidste år sådan udadtil viste det, sådan, at det var mere eller mindre måske problemfrit. Det var i hvert fald en helt suveræn sæson. Frem for i år, der er der måske nogle andre ting, eller der er nogle ting, der måske ikke fungerer helt. Hvordan i din træningsplanlægning har du ændret meget fra sidste år til i år? Nej, vi som vi sa, vi har en procedur som vi fastholder varje dag, varje vecka, varje månad, så att det är samma sak. Om man tittar på sista år så är det lätt att se att allting var frid och fröjd hela tiden, men vi hade problem med spelet då också, och det var alltså det är något som man arbetar sig igenom på träningar och på videogenomgångar, och man snackar om ting, så att det är någonting man kollar hela tiden, vad är det vi behöver förbättra, vad är det motståndarna gör gott, och så att det är hela tiden en sån fråga, och det hade vi sista år, det har vi i år också, att är det något i vårt spel som hackar så tränar vi på det, är det något som motståndarna plöjer att göra gott så kikar vi på det, och så tar vi det därifrån, så att det är samma tankesätt. Samme tankesæt. Der er en kamp mod Odense her i morgen. Hvad er tanken omkring Odense-kampen? Nej, vi har vel vi spiller to vidt forskellige kampe mot dem, og vi sa at nu på genomgången at vi skal virkelig komme ind redo til den her kampen. Jeg tror at nu har de fått nye trænere og et par nye spillere. Så det är lite svårt att veta exakt var de kommer med, men de kommer ju komma med mycket hjärta, mycket fysik förmodligen. Så det ska vi vara redo på, och sen så ska vi ska spela vårt spel, så hoppas jag att vi kan ta en vinst imorgon. Det håller vi på. Tack ska du ha. Tack.